Okej, hörni, kan vi samlas här så vi gör som en cirkel som vi brukar göra. Så ska jag gå igenom. Ni kommer alldeles strax bli indelade i grupper. Varje grupp kommer få ett sånt här stormkök som ligger här nere. Så kommer ni få antingen en sån här gasbehållare och en gasolbrännare. Eller en sån här som ni ska då få sen tända igång. Och så ska ni få göra små krabbelurer som det är. Vi har en grupp med Emil, LAC och Olle. Sen har vi nästa grupp är Mino, Ismael och Beppe. Och sen är en grupp Rut, Ingrid och Julia. Det här ska man steka i. Det här är så här. Stekpanna. Och det här är kastrull. Vi ska inte lägga den så, på. Så här ska det vara. Ja, kastrull. Säkert. Och den ska den här typ vara så. Det ska man göra för att det ska bli varmt i så fall. Ska, var ska den blåa vara? Alltså jag vet. Gud, det här var typ jättesmart. Vad fan ska vi göra med den här då? Säkert någonting sånt där. Men det här fuckar med mig. Hur var det som man gjorde då? Stäng här. Den kanske slut. Så. Sen det blir varmt direkt här. Vad var det där för något som åkte på det? Kokosfett. Kokosfett. Och det här är? Krummelursmet. Krummelur, eller vad heter det? Ja. Krabbelur. Det är roligt. Eller heter det krabbelur? Ja, krabbelur. Ja, det är krabbelur. Okej, är det någon som vill lägga på? Slipper jag hälla på. Antingen med skeden så där. Jag håller ner den här så får ni lägga på där. Ja, mer. Oj. Du kan dra upp sådär. Alltså. Lägger du på där. Den är jobbig för att den steks inte. Men det är ju kanske för att den här inte är kan liksom kan ner sådär. Ja, men det blir bra ändå alltså. Det blir riktigt bra. Ja, men då testar då flippar den typ. Ja, jo, för den här sidan var fan bra. Du, det där är bra. Hur går det tycker ni då? Dåligt. Mycket bättre än förut i alla fall. Jag är ändå mästerkock, så det här borde gå. Varför ångest av att se hur någon förstör den här pannkakan? Ja. Den här är jävla Big Loser pannkaka. Ja, den där är smetig. Den är jättebränd. Fint. Så. Så kan du ta med dig. Vad säger ni? Är ni nöjda med dem? Ja, det var så kul. Ja. Jag tycker att ni har jobbat på jättebra idag. Och trots att vi inte riktigt kanske hade koll på det här med stormköket från början så löste vi det tillsammans. Ni har jobbat på jättebra. Vi hjälps åt som sagt att ta med oss allting tillbaka till skolan. Och så går vi och käkar lunch.